Tja, jag spelar Theoregan och Thundergan. Padash! Jävlar vad detta. Jävlar vad detta går jättebra. Vi ska ha detta gå nu då. Padash. Det här är lugnt. Maximo! Yes! Alla skott nu igen. Och sen är det slut. Ja, det är underbart. Regan. Ja. Regan som sagt fick den nästan precis, men den är inte uppgraderad som ni ser. Och för att komma så måste jag trycka på den där aktiv. Jävlar. Nej, det dog ju. Ja. Jag skulle bara visa lite den videon.